Och sen dess har det funnits på många håll i världen sådana här organisationer av folk med judisk identitet som försöker att formulera en annan väg, en kritisk väg, och kanske framförallt att bygga broar och riva murar mellan judar och palestinier. Och vi samarbetar som sagt bland annat med en av de två organisationerna som vi ska ta upp idag, alltså B'Tselem, men också en hel del andra organisationer runt om i världen. Ja, för att den här rubriken då, som kan tyckas vara väldigt provocerande, har inte vi kommit på själva, utan det är ju med anledning av att det har kommit två rapporter från en av en ganska tung mänskliga rättigheterorganisation som heter Human Rights Watch, och en mänskliga rättigheterorganisation in i Israel som heter B'Tselem, där de går igenom nu den negativa särbehandlingen av palestinier som sker på de olika områdena i Palestina och i Israel, och menar på att nu har det gått så långt så att det är ska anses som att Israel bedriver apartheidpolitik mot palestinierna. Så det är det vi ska fundera på idag. Och då är min första fråga här. Vi kanske ska lite kort bara definiera vad menar man med apartheid? Det finns ju en internationell konvention som jag inte visste om förrän du talade om den för mig, Thomas. Kan vi säga lite om vad det är och hur Israel har svarat på den här på de här rapporterna? Mm. Ja, först att den här frågan har kommit upp på det här viset tror jag beror på att ockupationen har pågått så länge, det är 44 år. Och det betyder att då en majoritet av befolkningen på Västbanken och i de palestinska områdena, att de inte har upplevt någon annan regim än den som de får från den israeliska regeringen. Och det har fött en tanke om att den här ockupationen verkar vara evig. Och då blir det mer intressant att titta lite närmare på hur de här samhällena relaterar till varandra. Och det är där man har hittat den där konventionen som kallas apartheidkonventionen, som just beskriver situationer där en grupp i samhället diskrimineras systematiskt och alltså utan avbrott tid efter annan. Och där så har man då, när man har närmare analyserat den där konventionen, som är alltså en FN-konvention som gäller, så har man funnit då att det finns klara delar av den konventionen, alltså saker som de vill undvika, som faktiskt kränks i Israel idag. Så att det handlar mindre om att göra en direkt jämförelse med Sydafrika och den situationen, för där finns det skillnader mellan Israel idag och den gamla apartheidpolitiken i Sydafrika. Men det finns också likheter, och det är de som kommer fram också i den här konventionen. Så de har lyft fram de här två organisationerna, det här som en sorts nästa steg i diskussionen om det är rimligt att den här ockupationen bara fortsätter år efter år, och att palestinierna faktiskt diskrimineras gravt i relation till de grannar som de har nu tvingats ha från den israeliska sidan. Så det är en rätt komplicerad bakgrund till det här. Men jag antar att förhoppningen bland de här två organisationerna har varit att det ska väcka en ny diskussion om hela den israeliska hållningen till palestinierna är rimlig. Ska det här fortsätta hur länge som helst? Och varför ska inte palestinier ha samma mänskliga rättigheter som de som bor i de judiska områdena? Det är själva den fråga som har väckts nu. Mm. Vill du säga någonting, Staffan, här? Eller väldigt snabbt. Ja. Bara säga att det här begreppet apartheid är ju inte, för mig i alla fall, nytt i debatten. Men vi har använt det snarare i en diskussion som var vart är vi på väg? Är vi på väg mot apartheid? Och då har det ofta förknippats med israeliska hot om att annektera Västbanken. Och då har sagt, om Västbanken blir annekterat men dess invånare inte får medborgarskap och politiska rättigheter, har vi då inte en apartheidstat? Nu ska man också veta då att delar av det som vi betraktar som ockuperad Västbank, nämligen östra Jerusalem, är ju enligt israelerna annekterade sedan mitten av 80-talet. Så där blir det ju
kanske ännu tydligare. Men skillnaden är ju nu, som, precis som Thomas säger, att om en ockupation som förväntas vara en egentligen övergående tillstånd som ska hantera vissa specifika konflikter varar så väldigt länge, och vi också får uttalanden som i princip lutar åt att om det inte blir en annektering så blir den ändå uppfattas som permanent, då är det inte så märkligt att de här diskussionerna kommer upp om, och naturligtvis att det ju innebär att folk lever där under olika rättigheter. Men det kommer vi till. Mm. Ja, för då tänkte jag det att vi kanske ska prata om innehållet i det här som, alltså på vilket sätt menar man i de här rapporterna att Israel faktiskt bedriver apartheid? Det vill säga, på vilket sätt blir palestinierna negativt särbehandlade i de olika områdena i Israel? Bara så att vi vet vad det handlar om. För det går de ju igenom väldigt noggrant i de här rapporterna. Ska du börja, Thomas? Det första är naturligtvis ockupationen som sådan. För att det är inte meningen, som vi just hört, att en ockupation ska vara så långvarig. Det är ju tanken att det ska vara en övergångslösning. Och det ska så att säga, bara säkerställa att det inte blir kaos efter ett krig. Men det här har alltså pågått då oerhört länge, 44 år. Och det är inte acceptabelt, och det strider emot en annan internationell konvention. Den Genèvekonventionen, en av de fyra konventionsdelarna där. Och en par av dem kränks definitivt öppet. Så att här är ju en folkrättslig fråga som har blivit aktuellt också. Men när det gäller verkligheten, och som gör att man har kommit fram till att man kanske ska ta upp diskussionen om apartheidpolitik på största allvar, är ju naturligtvis att även på de ockuperade områdena så görs det en åtskillnad mellan de som har flyttat in, bosättarna, judiska bosättare i de palestinska områdena, och de behandlas på ett visst sätt med andra lagar än den som gäller för de palestinier som finns där. Och så det är en direkt skillnad mellan de två grupperna där ute. Och det i sig är då en punkt som tas upp i den här konventionen mot apartheid. Sen så har ju alltså det beslut som togs i Knesset, i israeliska parlamentet, om att Israel var en judisk stat. Och underförstått att här hade inte palestinierna, det finns ju många palestinier också inom Israels gränser, det här är inte de samma rättigheter som den judiska befolkningen där. Och det betraktas ju också som en diskriminering mot en hel grupp i samhället. Och det är igen en sån där punkt som tas upp i apartheid, motståndet mot apartheidkonventionen. Mm. Vad säger du, Stefan? Kan du bara lite mer konkreta saker som du har? Konkret för det första är ju naturligtvis att när vi pratar om att det är olika lagstiftning för palestinier och israeler, alltså att bara det faktum att det bor så många israeler på ockuperad mark är ju ett brott mot Genèvekonventionen, eftersom man inte får föra in civila på ockuperad mark. Men att de också då faller under olika rättstillämpning betyder ju också att den rättstillämpningen som används mot palestinier är ju inte en rättstillämpning vars ens uttalade syfte är att vara rättssäker. Syftet är att en ockupationslagstiftning vars huvudsyfte är att upprätthålla ordning. Och det betyder att rättssäkerheten är enligt alla bedömare mycket låg. Nästan alla som blir åtalade blir dömda. Det är både förhörsmetoder och bevismetoder som inte skulle kunna användas i exempelvis en israelisk domstol. Det skulle inte vara acceptabelt, kan man säga. Och det beror ju på, som jag fattade då, som offentlig rättsjurist då, som jag är då, så slog det mig just det här att de här militär, det som man kan ha under en ockupation, att man är egentligen en myndighetsadministration bara, som har varit i så många år, så att man, det är ungefär som att man hade en myndighet, och i det här fallet militären som myndighet som utfärdar order. Det är den lagstiftningen som finns. Har jag är säker fattat på att det rätt? Det var likadant under den
amerikanska eller brittiska ockupationen i Tyskland strax efter kriget, att det inte var huvudsyftet att upprätthålla total Nej. Rättssäkerhet. Precis. Man fattar att det blir en slags administrativ rätt som gäller och inte en... Ja. Men det är ju, får jag bara säga, vi kanske kommer till det. Det är ju bara ett exempel där om man säger att en viktig sak med apartheid är att man håller isär folk genom att ge dem olika rättstillämpning. Mm. Förutom att så finns det ju fler exempel om vi hinner komma till det. Mm. Ja, men absolut. Jag skulle gärna vilja ha lite fler exempel. Staffan, du är bra på det här med land. Det här med att man tar land till exempel från... Ja, palestinier och sådär. Ja, för det första, vad det gäller på ockuperad mark så är ju den stora skillnaden i möjligheten att bygga, att utveckla, alltså att palestinier mer eller mindre konsekvent nekas både byggnadstillstånd och att bygga ut infrastruktur, tillgång till vatten och så vidare. Samtidigt som de här bosättningarna finns här och behandlas enligt en helt annan rättstillämpning. Och dessutom i de fall, det har förekommit några fall där illegala bosättningar har tvingats rivas, så har de ju alltid fått ersättning, medan palestinier aldrig får ersättning när de tvingas. Och vi pratar ju om uppåt närmare 30 000 palestinska bostäder som har rivits sedan ockupationen inleddes, det är ju 60 års tid, av... en mängd olika skäl, och det är naturligtvis en väldigt viktig sak. Men det här är ju en historia som går tillbaka längre. Om vi tittar in i själva Israel så finns det ju också lagstiftning som ju i praktiken innebär att det finns gott om mark som bara får ägas av den som har en judisk identitet, men inte den som har en arabisk identitet, vare sig man är medborgare eller inte. Och det är ju typiskt det här med en absent... Nej, det här är snarare den lagstiftning som är kopplad till den judiska nationalfonden. Mm. Men sen så finns det här med absent owner som ju framförallt spelar en väldigt stor roll i östra Jerusalem. De som bor där är inte medborgare. Det innebär att om du lämnar din bostad, exempelvis om du vill bo utomlands, så kan din bostad bli beslagtagen. Du vet ju inte heller om du kommer att kunna få återvända eftersom den rättsstatus du har är som en person som har ett tillfälligt uppehållstillstånd, trots att du kan vara född där och dina föräldrar är födda där och så vidare, eftersom du saknar medborgarskap. Medan då jag exempelvis som jude kan ju utan några större problem äga fastigheter i Israel och bo i Göteborg. Mm. Just det, nu går tiden här. Jag tänkte att vi ska prata lite om omvärldens reaktioner. Alltså... hur kan det ha gått så långt nu? Vi har bara nämnt alla de ordet diskrimineringspunkter som finns och som är, vi har inte riktigt tid att gå in på alla. Men hur kommer det att ha gått så här långt i Israel? Och är det här, och vad är konsekvenserna av att det har blivit så här? Vad säger du, Thomas, om omvärldens reaktioner? Ja. Ja, alltså det är klart att bakgrunden här är också den israeliska rädslan för terrorism. Och det är det som har tagit över så väldigt mycket. Och det i sin tur tror jag har förhindrat möjligheterna till att ha en seriös diskussion för en lösning av konflikten. Och det finns alltså en oro i bland annat Sverige att om man kritiserar Israel bestämt i den takt och med den tyngd som man skulle ha reagerat mot andra länder som gör samma sak. Går ju tillbaka till förintelsen och de svårigheter som den israeliska staten har haft. Det är bara det att detta är inte en tillräcklig ursäkt för de övergrepp som nu görs mot palestinierna. Terrorism ska motarbetas självfallet, men att oskyldiga människor ska drabbas på det här viset. Alltså det är en majoritet som aldrig har haft något annat styre nu av palestinierna än den här ockupationen med alla de begränsningar som det innebär. Vi har nämnt några och det är många fler som man skulle kunna nämna av personer som inte har kunnat komma tillbaka när man gjort det utlandsresor. Familjer som har splittrats därför man inte accepterat att en hustru eller en make inte kunde släppas in och så vidare. Det
påtagligt många övergrepp som sker mot de enskilda människorna som vi aldrig skulle acceptera i andra länder. Och det där är ju en tragedi naturligtvis, och vi måste försöka hitta vägar att diskutera det här seriöst och inte hela tiden att det blir anklagelser att man är antisemitisk om man tar upp sådana frågor. För det är inte rimligt och det är inte bra för någon, inklusive för det israeliska folket. Får jag bara, bara väldigt snabbt. Vi som GIPF är ju egentligen, har ju profilerat oss som en fredsorganisation. Vårt arbete har varit ganska tydligt kopplat till sådant som Osloprocessen och så vidare. Och kanske mindre sysslat med de här frågorna om mänskliga rättigheter och så vidare. Men vår uppfattning är ju att i det här läget, när fredsprocessen är så svag som den är, så innebär också det är nödvändigt att i ett sådant situation se på hur är situationen för människor som lever under ockupation, och att det också på lång sikt är en fredsprocess. För det är ju också viktigt när man pratar om terrorism och de risker som människor, både palestinier och israeler, lever under, så måste man ju ändå vara klar för sig att det här är en väg, som vi ser det, som leder bort från fred. Och som leder, alltså man bygger ett system som är ohållbart, och man har generationer som växer upp under den här rättslösheten, så är det inte ett sätt att långsiktigt bekämpa terrorism. Nej, och där tror jag ni är eniga. Nu verkar det som att tiden är slut. Jag ville bara säga, om det finns några i publiken som vill prata med oss, så är vi utanför efteråt. Precis. Och ni som är med på inte är här, inte är närvarande, man kan ställa frågor i chatten, så kan vi titta på dem i efterhand. Thomas Hammarberg.